Nu är vi framme i Orro och Tjäderskogen. Så det ska bli lite jakt. Ja, på vägen upp här så har vi sett lite fågel i alla fall. Ja. Jättefina förhållanden. Ja. Var väl fågel precis här. Ja. 300 meter innan vi skulle stanna så att det var lite snopligt. Men de flög iväg. Så kan det gå. Ja. Får vi se. Kan vi se om vi kan hitta på dem. Skida allt för långt, men har jag sett orrtupp som det ser ut som på 500 meter. Nu ska vi försöka smyga närmare oss på den där och se hur det går. Sitter den längst bort i svackan längst ner där nere. Det gick ju inte som planerat. Vi ska åt det hållet så är det perfekt. Det är fina hyggen där uppe så att chansen att de sitter där uppe nu är väldigt höga. Så att det blir spännande. Perfekt. Ja, nu har vi tagit oss upp på hygget här. Helt fantastiskt väder. Vilken dag. Nu blir det lite planare här. Och så är det lite lättare skidåkning. Så ska vi se om vi kan komma åt dem där. Årsupparna eller någon tjädertupp då. Har väldigt mycket fina betade tallar här uppe. Och brukar se en hel del tjäder här i de här områdena. Så att nu kommer det vara fågel framöver. Det tror jag. Fantastiska förhållanden i alla fall. Ja. Det här med toppfågeljakt är ju inte för alla. Det är en riktig hård atletsport som knäcker de flesta. Det är ett mentalt sammanbrott. Ja, jag får komma och hjälpa henne. Ja, jag går inte fort fram men vi kommer framåt. Snart har vi säkert fågel i sikte också. Har vi fått syn på dem, äntligen. Lite halvsvårt läge för han sitter så öppet och håller det ofta väldigt barska. Vi ska försöka hålla skogen ner här och så att vi kan komma ut på dem utan att skrämma dem. Ja, de kom ju uppifrån skogskanten och flög upp så nu försöker jag kika av här om vi kan sitta mer längs trädgrenen här så vi inte stöter något när vi åker in i skogen och försöker komma åt dem. Det hade varit lite olyckligt. Men jag ser faktiskt inga fler. Inte härifrån i alla fall. Ja, mycket riktigt så satt det fler fåglar här. Nu har ett gäng som är lite närmare som sitter i björken. Rakt fram där. Vi ska väldigt försiktigt att ta oss ner här. Vi går runda och komma upp. Det skedde ju sig. Jag tror vi kom in för nära. Nu skidde in här. Att de hörde oss. Ja, det här var till mer 100 meter. Men det måste ha suttit lite bort i trädet där. Ja. Ja, synd. Det är väldigt bra läge här. Men det är som sagt, det var öppet. Lite svårt att ta sig in på ett bra håll. Ja, när man tror att man har blivit lurad av fåglarna så kommer en tjädertupp upp på, han är 400 meter bort.
Vänta. Ska vi smyga vidare? Han flög vidare. Flög vidare. Nu har den flugit igen. Men... det är gott om fågel i alla fall. Jävla konstigt. Ja, nu har vi skyddat på här lite grann. Haft lite oflyt, om man får säga så, för att det är så jävla vindstilla. Så. Ja! Ska jag få boj nu? Ja, vi kan ta boj och fika. Så lite varm choklad. Och sen lite muffins. Jag är så nöjd. Lite muffins som vi har med, lite snacks. Haft lite oflyt med fåglarna. De har stuckit ganska tidigt när vi var ganska nära. Men jag tror att det kan vara samma fåglar som vi har hållit på och stött. Det känns som det, att de är väldigt varska. Så att nu ska vi skydda på här över de här hyggorna, ungskogarna som är på väg upp. Och sen har vi lite andra hyggen och sen lite myrdrag och sånt. Se om det kan sitta lite annat fågel bortåt här. Så att håller tummarna att det kan bli någonting bättre än det har blivit nu. Men mycket fågel, fantastiskt före och bra dag. Så att, ja. Det är ingenting att gnälla på egentligen. Men du, en sidospår. Är det här tjädern satt i topp förra året? Förra året satt i topp här, ja. Och sköt jag. Ja, nu har vi kommit upp på högsta topparna här på hyggorna. Men än har vi inte sett någon mer fågel. De där som vi smör på, den där som kom efter där. Men vi ska ner lite här nu i en dal. På andra sidan den här toppen. Utsikten här är helt magisk. Och det är helt, helt kräpptyst. Förutom när den jävla skoten kommer och stör. Ja. Stör oss, stöter våra fåglar. Ja, jo, det är sånt som händer. Då hade det lagt sig här. En 20-30-tal. Det är fler. Det var ju kört från början. Alltså, ja. 10 meter närmaste typ. Ja, det grejen är att jag hade hunnit tagit av mig bussen och börja leta på backen. Man satt inte mer än 15 meter bort. Så det här var ju ett baklag. Vad man säger så. Alltså, vad har vi sett? Hur många fåglar har vi sett hittills? På riktigt typ 60, 100. 70. Nej, ja men 80 typ. Ja. 60, 70 i alla fall. Ja, men vi kör på dem här. För de här kommer att träda upp en stund. När jag går ner på backen. Om det är tur så har de delat sig lite. Det är en stor flock. Vad är det för fan? Nej, det gör ni inte. Han har flera bättre. Stycken. Ja, det är jättebra. Antingen går vi upp. Jag skidar upp och kollar med och ser om det sitter något här ute nu. Lite snabbt, men jag tror inte det gör det. Här har de legat alltså. Här är några av alla. Några av alla, ja. Som vi stötte. Jävla otur vi har idag. Ja, nu stötte vi som sagt 30-talet orrar här. Har ju gått ner i backen och börjat lägga sig. Det kan vara så att de lägger sig tidigt för att de är på väg att börja skymma snart. Då, så att det kan vara så att det börjar bli kallt. Det är nästan 17 grader nu. Så att kanske går ner och isolera sig lite tidigt här. Men vi kommer skida efter här nu. Om vi har tur så kanske någon ungtupp eller något har satt sig på i topp då. Och att den sitter en stund. För att de flög i olika partier i 3-4 olika vänder. Så att det kanske är lite utspritt bortåt här hur de har satt sig. Mm. Men vi har lite fina myrar och lite hyggen till framåt här. Alltså, det här är drömmen nu. Jag har gått och cravat hela dagen efter vatten. Och så säger Daniel att om bara några meter fram nu så finns det vatten. För vi har glömt att ta med oss. Alltså jag dör. Jag har liksom ätit snö. Sen har vi en cola vi sparar på ifall att det ja, men cola släcker ju inte törsten på det viset. Inte oboj heller. Du hämtar vatten åt mig. Kolla du, jag vill inte ha någon oboj i. Mm. Har du lite vatten? Jag dör. Ah.
Skål. Skål. Alltså, nej, ni förstår inte. Kallt. Oh. Inget smakar så gott som bäckvatten. Nej. Ändå. Källa. Källvatten. Helt friskt och klart. Fåglarna som vi såg, som vi stötte. Och ja, vi åkte en bit och vi har inte sett några fler, tyvärr. Men här så har de kommit på lite betesskador, eller betesskador, men betningar från tjädern antagligen. Mm. Som har suttit här i tallarna. Men nu så börjar det skymma, ja. Så vi ska väl börja röra oss tillbaka i alla fall. Så får vi se om vi stöter på något. Ja, ganska fin tallskog framåt här och lite öppningar och sånt, så att vi kommer att kunna se lite bra här framöver. Men ja, ingenting mer än. Men, vi kör på. Ja. Ja, vi åkte igenom tallet här nu. Jag har haft extremt mycket både betningar och spår på backen från fågel. Men ingenting som har suttit här nu. Nu ska vi spana av här en sista vända. Sen börjar vi oss ut mot bilen. Tyvärr börjar dagen ta slut. Men haft en fantastisk dag i alla fall. Och ja, inte mycket att klaga på. Förutom att inte vi har fått förvalta något läge då. Men är vi glada ändå. Ja, vi har inte haft jätteflyt med att många fåglar har stuckit ifrån oss tyvärr. Ja, men det är men vi har haft, vissa dagar kan man ju, i vissa dagar ser man inte ens en fågel och vi har ju sett jättemycket. Ja, exakt. Så det har ju varit kul i alla fall. Ja, då har vi kommit tillbaka nu. Allting är inplockat i bilen och vi ska börja rulla hemåt. Ja. Men ingen jaktlycka, men fantastiskt väder och före och sett mycket fågel, så att det har varit superkul. En jättehärlig dag. Men vi klipper in en video när vi hade jaktlycka, när jag sköt min första tjäder. Ja, amen. Ladda om. Håll lite högt. Ja! Jag fick den, va? Ja, den dog. Det är min första fågel på topp. Toppfågel. Toppfågel. Ja. Snyggt. Nice. Ja. Ska vi gå och hämta den? Du är lite skakig. Eller? Jag är så varm. Ja, okej. Okay.